tänker jag bli allra bäst och bygga upp ett lag. 54 har årets mest största upptäckt hittats. Det här som jag ser här, det är nog fan de är världens största. Och då menar jag största bajskorv. En åskådare upptäckt denna bajskorv. Vi får se vad han har att säga. Årets mest största och bästa upptäckt. Vad har du att säga? Nej, men jag är bara upptäckaren här. Alltså, ska jag inte komma och säga sådär. Det är min upptäckt. Ja. Men hur upptäckte du den? Jag körde här på vägen och så bara stannade jag och tänkte bara, vad fan är detta för något? Vet du vad det är för upptäckt du har upptäckt? Det ser ut som en stor skit bara, men... Kom, vi går och kollar. Okej. Nu när vi står här, bara 2 meter ifrån. Vilket djur tror du det är som har skitit den här enorma bajskorven? Ja, jag tror det är en blåval eller något i den stilen. Ja, blåval. Jag ska söka och fånga flest och träna dem var dag. Jag ska resa från stad till stad efter Pokémon. Då får jag se, fast grav för grav, var kraften kommer från.